Resan från Kanarieöarna blev ett helt dygn längre än planerat. för en grupp resenärer. Det var I fredags som planet med fritidsresor skulle lyfta från Kanarieöarna för hemfärd mot Sverige. Men precis när flygplanet var på väg mot startbanan kom en bil körandes och krockade med flygplanets noshjul. Kaptenen vände då tillbaka mot gaten och passagerarna fick så småningom kliva av. Och där blev de sittandes. Mattias Bergendahl, är informationschef för Fritidsresor och bekräftar incidenten. Han säger att det var en olycklig incident. Han berättar att man tog hand om passagerarna och ordnade hotell för dem. Under dagen på lördag kom en reservdel inflygandes och därefter lyckades man reparera skadorna. Problemet har, enligt Fritidsresor, förvärrats att en skylt på flygplatsen bara visat ordet försening snarare än en ny avgångstid vilket irriterat passagerarna. Men nu är planet äntligen på väg mot Stockholm, 26 timmar försenat.